Så, tack. Det är jätteroligt att vara här. Som Carl sa så är jag ansvarig för ett av väldigt många projekt som vi på Jordbruksverket fick samma år som livsmedelsstrategin beslutades. Nämligen att vi varje år ska utvärdera och följa upp livsmedelsstrategin i hela livsmedelskedjan. Och det här var ett jätteroligt uppdrag som vi fick, men det var också ett väldigt svårt uppdrag. För det är ju första gången vi har en strategi i Sverige som täcker alla fyra leden. Primärproduktionen, livsmedelsindustrin, livsmedelshandeln och restaurangerna. Och det gjorde att vi behövde tänka lite som Palle var inne på. Vi behövde tänka lite annorlunda. Hur ska vi göra? Hur ska vi kunna mäta och utvärdera det här? För att få med alla leden. Och utgångspunkten för vårt uppdrag, det var ju det övergripande målet i livsmedelsstrategin. Och det är ju en konkurrenskraftig livsmedelskedja där den totala produktionen ökar samtidigt som relevanta miljömål nås och vi skapar en hållbar tillväxt i hela landet. Och förutom det övergripande målet så finns det också tre strategiska områden i livsmedelsstrategin. Vi har regler och villkor som är det första, konsument och marknad och det tredje kunskap och innovation. Och till varje strategiskt område så finns det olika mål. Och det första målet kopplat till regler och villkor, det kan man säga att det är ett stödjande mål. För det målet säger lite förenklat att reglerna och villkoren ska vara utformade så att det kan stödja en konkurrenskraftig livsmedelskedja där produktionen ökar. På konsument och marknad, där är målet att konsumenterna ska ha ett högt förtroende för maten och livsmedlen som produceras. Så att de kan göra hållbara och medvetna val. Och även målet för det tredje strategiska området, kunskap och innovation, det är också ett stödjande mål. Och det är att kunskap och innovationerna ska stödja att vi når en konkurrenskraftig livsmedelskedja där produktionen ökar. Och konkurrenskraft, det är ju ett väldigt centralt begrepp. Det är centralt här idag och det är även centralt i livsmedelsstrategin och i vår uppföljning och utvärdering. Och vi har definierat konkurrenskraft som förmågan hos enskilda företag att bedriva verksamhet som är lönsam på lång sikt. Och det här är ju inte någonting som vi har hittat på själva, den här definitionen, utan vi har hämtat den från ekonomisk teori. Och att vi har valt att göra det är ju dels att livsmedelsstrategin är ju en tillväxtstrategi och den sträcker sig hela vägen fram till år 2030. Så vi vill ha något, en solid grund att bygga vår uppföljning och utvärdering på. Och därför har vi valt ett teoretiskt ramverk. Och förutom ett teoretiskt ramverk så har vi två andra delar i den strukturen som vi kommer fortsätta att jobba efter. Och det är två olika former av indikatorer. Och det här ramverket, då, det teoretiska ramverket, det redogör för hur strategins målsättning att öka produktiviteten, innovationskraften, lönsamheten och produktionen i kedjan kan bidra till att göra en mer konkurrenskraftig. Så det har vi ett avsnitt i vår rapport visar det rent teoretiskt. Sen så ska vi då enligt uppdraget skulle vi också formulera relevanta indikatorer. Så tillsammans med berörda myndigheter och företrädare för bransch och övrigt näringsliv så har vi identifierat ungefär 160 olika indikatorer. Så i den här rapporten finns en väldigt omfattande statistikbilaga som ska då visa hur kan visa utvecklingen i hela kedjan. Och vi har valt att skilja på de här indikatorerna. Dels att vi har grundläggande indikatorer. Och de indikatorerna, det är samma för alla led i hela kedjan. Och den är baserad på officiell statistik som vi tänker ska kunna hålla över tid. Hela tiden fram till 2030. Sen har vi specifika förklarande indikatorer. Och de använder vi av två anledningar. Dels är det att förklara utvecklingen för de grundläggande, men också som komplement. Det här kanske inte är helt enkelt, men i hela livsmedelskedjan så använder vi
förädlingsvärdet för att mäta produktionen. För det är svårt att få volymuppgifter i senare led än primärproduktionen. Men i primärproduktionen redovisar vi också utvecklingen i volym för de stora delbranscherna i primärproduktionen. Så då är volymuppgifterna är en specifik förklarande indikator, medan förädlingsvärdet är den grundläggande indikatorn för att mäta produktionen. Och som sagt så har vi en, är ni med på lite? Vi har också en extern referensgrupp kopplat till vårt uppdrag. För enligt uppdraget skulle vi bara göra det här i samråd med berörda myndigheter. Vi har valt att också ha en diskussion om de här beskrivande texterna med företrädare för de stora branschorganisationerna. Och för LRF så har vi haft kontakt med framförallt Lars-Erik Lundqvist och Thomas Bertilsson. Så, och varje rapport som vi presenterar på Jordbruksverket sammanfattas i tre olika punkter på första sidan. Och i slutet på mars så lämnade vi årets rapport till departementet. Och de punkterna som vi valde att lyfta, det var att konkurrenskraften försämrades mellan åren 2011 och 2017. Och det här är ju alltså åren innan livsmedelsstrategin beslutades, utan det är ju då när den arbetades fram, kan man säga. Och det är viktigt att hålla i, komma ihåg det. Och att anledningen till att konkurrenskraften försämrades, det berodde på en minskad lönsamhet, framförallt i de två första leden i kedjan, primärproduktionen och livsmedelsindustrin. Vi valde också att lyfta att för att man ska nå strategins övergripande mål så måste lönsamheten stärkas i de två första leden. Och att ökad produktivitet och en högre förädlingsgrad är nödvändigt för att öka lönsamheten. Och så skriver vi också att lönsamheten kan stärkas genom ökade satsningar på kunskap och innovation. Då kan man ju då fundera lite grann på hur vi kom fram till de här. Och i vår rapport så har vi ställt oss fyra frågor. Och de tänkte jag lite översiktligt gå igenom och berätta slutsatserna från. Och den första frågan, den är kopplad till vad är det som påverkar konkurrenskraften och hur finns det några samband mellan de faktorerna? Och vi studerar ju konkurrenskraftens utveckling utifrån företagens lönsamhet. Och när vi pratar om företagens lönsamhet, då är det också viktigt att komma ihåg att alla företag nästan består av olika delar. Och de olika delarna i företagen kan ha varierande lönsamhet. Och vår rapport, den visar och bekräftar ekonomisk teori att det finns säkerställda samband mellan en ökad lönsamhet, en ökad produktivitet och en ökad förädlingsgrad. I rapporten så är det lite förvånande kanske, men vi ser inga statistiskt säkerställda samband mellan en ökning i företagsstorlek eller branschstorlek med en ökad lönsamhet. Och det kan bero på att vi har tittat på det här på en ganska aggregerad nivå. Om vi går ner och studerar på en finare nivå så är det mycket möjligt att utvecklingen ser annorlunda ut. Däremot så har vi sett att antalet årsarbetstider, de ökar i branscher, delbranscher där produktivitetsutvecklingen är bra eller är god. Den andra frågan, den är kopplad till hållbarheten och sårbarheten i livsmedelskedjan. Och Palle var inne delvis på det här att livsmedelsproduktionen, den bidrar ju både med en positiv och en negativ miljöpåverkan. Men den här miljöpåverkan, den varierar ju beroende på var produktionen sker någonstans. Och i rapporten så skriver vi att en ökad produktion av svenska livsmedel, den kan ju bidra till att fler miljökvalitetsmål nås. Och det beror ju på att i Sverige är ju miljö- och klimatavtrycket mycket lägre än i andra delar av världen. Samtidigt som vi har ett starkare eller ett strängare djurskyddskrav. Vi har EU:s lägsta antibiotikaanvändning.
Vi skriver också att en ökad svensk livsmedelsproduktion kan ju bidra till en hållbar social och ekonomisk utveckling i hela landet. Och det beror ju på att produktionen i livsmedelskedjan, den sker ju både i städer och på landsbygden. Livsmedelshandelsbutiker och restauranger, det gör ju områden och städer attraktiva att besöka eller bo på. Och primärproduktionen och livsmedelsindustrin, den finns ju i städer, men framförallt på landsbygden. Vi skriver också att en miljömässigt hållbar produktion kan bidra till företagens konkurrenskraft på kort sikt. Och även det var ju du inne lite grann på, Palle, att idag så ser vi ju de trender bland konsumenter. Allt fler och fler konsumenter blir medvetna om miljö- och klimatåtgärder, och det finns en viss betalningsvilja för att betala mer för mer miljövänliga alternativ. Och det ger en konkurrensfördel idag. Men i framtiden är ju det mycket möjligt att det är grundkravet för att få marknadstillträde. Vi skriver också lite grann om den här en omställningen till en mer hållbar livsmedelskonsumtion kan ju också påverka folkhälsan, eftersom det kan innebära en minskad köttkonsumtion till förmån för mer baljväxter och frukter och grönsaker. Och kopplat till det här med hållbarhet så skulle jag vilja visa en figur som vi har i rapporten. Och den här figuren visar de konsumtionsbaserade utsläppen från vår livsmedelskonsumtion. Och den visar utsläppen som sker både i Sverige av inhemskt producerat och konsumerade livsmedel och importerade livsmedel som vi konsumerar i Sverige. Och den blåa delen här, den visar att en väldigt stor andel kommer från livsmedel som är producerade i utlandet men konsumerade i Sverige. Och de uppgick 2016 till 20 miljoner ton koldioxidekvivalenter. Under samma tid så är den här gröna delen, det är utsläppen i Sverige till följd av livsmedel som både är producerade och konsumerade i Sverige. Och den minskade med 9% mellan 2011 och 2016. Så det finns ju en stor potential att minska koldioxidutsläppen. Sen ska man väl i ärlighetens namn komma ihåg att i de här importerade delarna, det går inte, som jag har förstått det, att minska den helt och hållet. För vi behöver importera vissa insatsvaror till lantbruket. Som vissa foder, soja, mjöl och kvävegödselmedel. Och det är med i den blåa delen. Den tredje frågan, det är lite grann hur konkurrenskraften har utvecklats i livsmedelskedjan. Och vi mäter den i rapporten utifrån olika lönsamhetsmått. Och den här figuren visar nettomarginalen för hela livsmedelskedjan. Och nettomarginalen, den visar ju hur effektivt företagen utnyttjar sin omsättning. Den gröna då, livsmedelskedjan, där ser ju utvecklingen ut att vara lite mer stabil för hela livsmedelskedjan än vad den är för näringslivet totalt. Här är det ju viktigt att komma ihåg att livsmedelskedjan består av olika delar, olika branscher som har en varierande lönsamhet. Och när vi bryter ner den här indikatorn på de olika leden och även delbranscherna så ser vi att det är väldigt stora skillnader. Vi ser att lönsamheten har sjunkit kraftigt i primärproduktionen från redan låga nivåer. Vi ser att även i livsmedelsindustrin så sjönk marginalerna ganska mycket. I livsmedelshandeln och restaurangerna, där sjönk också lönsamhetsmåtten. Men från högre nivåer än vad det är i de två första leden. Och de andra måtten vi också tittar på i rapporten, det är avkastning på eget kapital och rörelsemarginal. Sen skriver vi i rapporten att man ska undvika att jämföra nivåer på nyckeltalen mellan de olika leden. Utan vi ska titta och jämföra utvecklingen. För anledningen är ju att alla företag i de olika leden, de driver ju sin verksamhet utifrån olika förutsättningar och det är olika företagsformer.
I primärledet har vi många företag som drivs som enskilda firmor. Och då har vi alltså kostnaden för eget arbete inte upptaget som en kostnad i bokföringen. Så då ska alla marginaler täcka även kostnaden för eget arbete. Och det är en stor skillnad gentemot senare led i kedjan. Och det visar lite den här bilden då. För här har vi mer primärledet och förutom jordbruket så ingår ju fisket och vattenbruket och även rennäringen i primärproduktionen. Den röda eller orangea, vad man nu ska säga, det är primärproduktionen som ett aggregat. Och den gröna visar jordbrukets utveckling enligt de här EAA-kalkylerna som är mer specifik för själva jordbruket. Och den gröna streckade linjen, den har vi också med som exempel på en sån här specifik förklarande indikator som jag menade innan. Just eftersom aggregatet från den här grundläggande, där har vi då kostnaden för eget arbete inte med i bokslutet. Dessutom så ligger alla subventioner med i förädlingsvärdet och det gör att nivån är högre. Så vi ville se, stämmer utvecklingen om vi tittar på ett mått som är mer använt inom just primärproduktionen? Och där ser vi att utvecklingen stämmer, den stämmer bra mellan primärproduktionen och mer jordbrukets mer jordbruksspecifik data. Ja? Det blir ju konkurrens med utlandet. Ja, det här är ju liksom företagens nettomarginal som de redovisar i bokslutet. Och då är ju primärproduktionen är ju konkurrensutsatt från utlandet, precis som livsmedelsindustrin. Vilket är en skillnad mot senare led där de inte har samma konkurrens. Mm. Nej. Nej. Nej, precis. Och det var det jag försökte, men jag sa det inte så tydligt nog. Men att det här är statistiken inkluderar företagens ekonomi. Och det är baserat på den huvudsakliga verksamheten. Och där ingår även sekundär verksamhet. Mm. Så det är en jätteviktig sak att komma ihåg. Kopplat till konkurrenskraften så skriver vi också i rapporten att där kan vi, man kan studera konkurrenskraften utifrån satsningar på kunskap och innovation. Men där är det väldigt svårt att hitta bra indikatorer. Och i rapporten lyfter vi en rapport från Roland Berger som gjorde en innovationsranking liknande den som Bloombergs innovationsindex. Och enligt den innovationsrankingen så låg Sverige väldigt högt inom stål, skog och fordon. Man låg tvåa i Europa. Men när det kom till livsmedelsforskning så låg Sverige först på en 14:e plats. För satsningar i hela livsmedelskedjan då. Och inför vår rapport i år så gjorde Roland Berger en motsvarande ranking för 2 år till. För att se om det blev några skillnader mellan åren. Och där såg vi att den totala rankingen var i stort sett oförändrad. Men det var vissa variationer mellan de här faktorerna som rankingen baseras på. Produktionen tittar vi då utifrån förädlingsvärdet i livsmedelskedjan. Och den ökade med 25% i hela livsmedelskedjan mellan 2011 och 2016. Och i näringslivet totalt så ökade den med 11%. Här ser vi ganska tydligt att den lila delarna, restaurangnäringen, där var ökningen som störst. Där ökade förädlingsvärdet med 53%. Ökningen i livsmedelshandeln, den var 27%. Och tillväxten i livsmedelsindustrin och primärproduktionen var avsevärt lägre. I primärproduktionen ökade förädlingsvärdet med 4%. Det har det gjort. Men också här då, kopplat till din fråga och det man måste komma ihåg som vi också poängterat i
primärproduktionen så ligger även subventionerna medräknade i förädlingsvärdet, vilket gör att ni kanske inte riktigt känner igen de 28 miljarderna som förädlingsvärde. Men även här har vi jämfört utvecklingen med de här EA-kalkylerna och utvecklingen är densamma även om nivån är annorlunda. Så, den tredje och sista frågan. Den fjärde frågan blir då. Nu kan inte jag räkna. Det är kopplat till åtgärderna i den här handlingsplanen som finns nu kopplat till livsmedelsstrategin. Och med tanke på att konkurrenskraften försämrades i mellan 2011 och 2017 och att det berodde på framförallt på en försämrad lönsamhet i primärproduktionen och livsmedelsindustrin, så anser vi att det är motiverat att tyngdpunkten i nuvarande plan ligger mot de två första leden. Vi skriver också att det är viktigt att man ser till hela värdekedjan och att man inte fokuserar allt för mycket på de två första leden, även om problemen är som störst där. Och anledningen är ju att förutsättningarna för en god lönsamhet är att man producerar det som det finns en efterfrågan på och att man får betalt för det som gör. Och vi skriver också att kommunikationen mellan de olika leden spelar en väldigt stor roll för att förmedla kunskap. Och att det är viktigt att kedjan kan agera samlat, inte minst när det gäller kommer till forskningssatsningar. Vi skriver också i rapporten att det är viktigt att man ser till hela livsmedelskedjan. Ja, just det har jag redan sagt. Att vi fokuserar på hela livsmedelskedjan och inte på enskilda led. Och att företagens konkurrenskraft kan stärkas med hjälp av satsningar på kunskap och innovation. Och det är också viktigt för att kunna främja en hållbar utveckling. Men den svaga lönsamheten, den begränsar ju tillgången på eget kapital för sådana, eller privat kapital för sådana satsningar. Och det är ju också ett problem. Och våra slutsatser är ju då att de här tydliga sambanden som både finns i primärproduktionen, livsmedelsindustrin, livsmedelshandeln och restaurangerna, men även i ekonomisk teori, mellan lönsamhet, produktivitet och förädlingsgrad är väldigt viktigt att komma ihåg när man ska utforma åtgärder för att stärka konkurrenskraften. Och det är ju något som vi har skickat med in i ett annat uppdrag som vi har haft tillsammans med Tillväxtverket. Och det var ju att föreslå åtgärder i en ny handlingsplan. Och det lämnade vi i juni, det uppdraget. Och jag vet att departementet sitter och funderar på hur kommande handlingsplan ska se ut. Och det vi förespråkade, det är att det behövs kraftiga satsningar på just det tredje strategiska området, kunskap och innovation. Och där menar vi att det behövs satsningar på nationella program för behovsmotiverad forskning, men även innovationssatsningar och kompetensförsörjning. Men vi skriver också att det inte är lösningen för allt. Vi behöver också satsningar på det första strategiska området, regler och villkor. Just åtgärder när det gäller regelförenkling, digitalisering och livsmedelskontroll. Området konsument och marknad, det andra, där lyfter vi åtgärder om en hållbar konsumtion och också exportfrämjande åtgärder kan behövas. Och sen skriver vi också att det behövs tvärgående åtgärder. Dels föreslog vi en samordnande myndighet som kan driva livsmedelsstrategin och följa upp åtgärderna i handlingsplanen. Men vi anser också att det behövs medel till länsstyrelser och regioner för just arbetet med ett långsiktigt arbete med de regionala livsmedelsstrategierna. Men vad behöver då göras för att öka konkurrenskraften? Det korta svaret, det är ju att det behövs ökade satsningar på kunskap och innovation i den nya handlingsplanen, men även i den kommande forskningspropositionen anser vi.
Och anledningen är att förbättrad produktivitet och en högre förädlingsgrad, det är nödvändigt för att öka konkurrenskraften och nå livsmedelsstrategins övergripande mål. Och ökad eller produktivitet och förädlingsgrad är ju i stort sett direkta resultat av kunskap och innovation. Och det är därför det behövs satsningar just där, anser vi. Och det är också någonting som jag kan skicka med till er när det gäller ert arbete i projektet Tänk om. När man vill vidta åtgärder, bidrar de här åtgärderna till ökad produktivitet, högre förädlingsgrad? Hur bidrar de till det? Det var en väldigt snabb och kort översikt av hur vi har valt att utvärdera och följa upp livsmedelsstrategin.